Det mest märkliga saker i just stafettsammanhang. Ni minns kanske de här högdramatiska skidstafetterna. Sexa DDR och nu går starten. Sjua Västtyskland. Åtta Tjeckoslovakien. Nio Italien. Tio Frankrike. Och där faller Hans-Erik Larsson. Tappar skidan. Skidan lossnar ur sitt... bindningen och han måste tillbaka. Katastrof. Katastrof. Och nu går Thomas förbi. Nu går Thomas förbi. Ja. Precis som jag tänkt mig. Och han springer. Och han tar direkt och meter. Det blir lucka. Det blir lucka direkt. Precis. Hitkenen ger sig. Såg ni? Han gav sig. Och vem tror ni folk håller på? Jo, gubben som ligger bakom. Och nu rycker till, va? Och så ja. Tränger sig förbi och så faller ju nästan Savjalov. Och Brå tappar staven. Och Brå tappar staven. Vilken dramatik detta är. Brå har bara en stav att åka med. Och får en ny stav där. Vad hände? Han ska in med handen i trugan. Oj, och så dramatik. Kommer då ryssen förbi igen och de är sida vid sida. Och bättre gid har ryss. De är sida mot sida. Vem är först utav dem? Oj, oj, oj. Jag tror... Ursäkta mig. Men var det månne så att Savjalov gick förbi Oddvar Brå på mållinjen? Jag tror Norge vann. Vem är det här? Där kom någon tävlande, ja. Svan, han faller. Och han faller. Var det Svan som föll där? Ja. Åh herregud, han är uppe igen. Gunde Svan har alltså gått ifrån. Simjatov måste det vara. Och så står han och faller i backen ner mot mål. Men var är Simjatov någonstans? Traktor. Han kommer bakom där. Audi för italienaren. Och så där bakom någonstans, 12-13 sekunder efter, finns Gunde Svan. Och nu sticker Audi. Han sticker ifrån, det är avgjort. Nu är det klart. Det är avgjort. Norge kommer att bli världsmästare på stafett 4x10 kilometer. Italienaren sackar efter, har inte en chans i spurten mot norrmannen. Och den norska hejaklatschen skriker nu fanatiskt inne på finstaden. Och massor av norska vimplar och flaggor höjs på skyn. Nu undrar jag vad som kommer att hända imorgon.